Ja, jag heter Johan Falk. Jag är mattelärare på Rudbeck i Sollentuna. Det här är en video där jag tänkte gå igenom kunskapskrav för olika betyg. Jag fokuserar egentligen just nu på matte 1C, men det är exakt samma krav för 2C och 2B och troligtvis rätt många andra mattekurser. 1A vet jag ser lite annorlunda ut, men annars gissar jag att det mesta är faktiskt typ samma. Och det är bara lite annorlunda för ett då. Om du tycker att det är jobbigt att hänga med i den här videon och skulle vilja sitta och läsa själv, så finns det en adress här där du kan hitta det här dokumentet. Jag borde säga klart och tydligt att det här är min tolkning av kunskapskraven. De riktiga kunskapskraven finns nedskrivna på Skolverkets hemsida i kursplanen för matte 1C eller 2C eller vad du läser för kurs. Det var det. Det finns en länk här i dokumentet till rätt sida på hos Skolverket. Så du kan söka själv också säkert. Då så. Betygen i matte utgår dels från det som kallas för syftet med mattekursen. Dels från det som är det centrala innehållet. Syftena är samma, så vitt jag vet, för alla mattekurser. Från 1A till matte 5. De är de här, lite kortfattat. Nummer 1, att du ska kunna använda och beskriva matematiska begrepp. Alltså förstå hur de fungerar lite grann och berätta vad det är. Och så liksom, så här, ha lite förståelse för dem. Mer eller mindre, liksom, det beror på betyg och sånt där. Och även samband mellan begrepp. Så till exempel så kan du relatera eller tycka att ekvationer och variabler har samman eller någonting sånt. Du ska kunna använda procedurer för att lösa standardproblem. Det tolkar jag som liksom enkla uppgifter som inte kräver tolkning och sånt där. Utan liksom bara lösa grejer. Man skulle kunna kalla det för räkna om man vill. Om man har lite mer komplexa grejer, komplexa problem. Då har man syfte nummer 3 här. Formulera, analysera och lösa matematiska problem. Alltså att du får ett matematiskt problem. Du ska kunna tolka det på något vis och behandla det och lösa problemen. Och även utvärdera hur du jobbar och det du får fram. Liksom, är det här rimligt? Fungerar i alla lägen? Och sånt där. Något som hänger ihop mycket med det. 3 och 4 hänger ihop rätt mycket. Det är det här att tolka realistiska situationer i form av matematiska modeller. Det är modeller här som är nyckelordet ganska mycket. Liksom att du får en situation presenterad för dig och sen så kan du liksom om tycker att här finns det vissa samband, de kan vi beskriva med matematik på något vis. Eller så. Och du ska kunna utvärdera de här modellerna och liksom säga någonting om när de är rimliga eller orimliga eller hur de fungerar eller så. Nummer 5 och 6 bland syftena hänger ihop rätt mycket också. Följa, föra och bedöma matematiska resonemang. Det tolkar jag som att man ska kunna till exempel redovisa sina tankegångar och sånt där. Man ska även kunna följa andras tankegångar. Både när det handlar om att lösa problem men även liksom matematik i allmänhet. Liksom kunna prata om matte. Typ. Men det kommer också här i nummer 6 här. Bedöma är ganska viktigt också. Bedöma sina egna saker och bedöma andras resonemang. Kommunicera matematik hänger mycket ihop med det här som sagt. Det här tolkar jag mer som att man ska använda det matematiska språket, liksom prata matematiska. Använda symboler och uttryck, grafer och sånt där på ett sätt som man gör inom matematiken. Ska man kunna göra både muntligt, skriftligt och i handling står det i de ursprungliga beskrivningarna på Skolverkets hemsida. Till slut så ska man också kunna se matematikens betydelse för andra ämnen. För samhällslivet och för yrkesliv. Liksom, vad är matematiken bra för? Vad har man den till? Och man ska även kunna sätta matten i ett historiskt sammanhang. Så man kan liksom se att någonting har utvecklats inom matematiken. Eller matematiken betyder någonting för den här kulturen som det händer någonting med. Eller sånt där, jag vet inte. De här 7 syftena ska du lära dig att utveckla så här, de här förmågorna. Och du ska utveckla de förmågorna för det centrala innehållet i kursen. Så det betyder till exempel, om vi jobbar med ekvationer så ska du kunna följa för att bedöma matematiska resonemang med ekvationer förmodligen. Använda standardprocedurer för att lösa problem med ekvationer och sånt där.
allt centralt innehåll är inte relevant för alla de här syftena. Men om vi håller på med bråkräkning till exempel, så är det kanske inte helt rimligt att, jag vet inte, tolka realistiska situationer i form av bråktal. Det kanske går i och för sig, men liksom, det är inte så att alla de här syftena måste vara relevanta för varje del av det centrala innehållet. Så, sätta betyg och sånt där. Oh, vad spännande. I allmänhet, betyg sätts på kunskaper som du har och uppvisar vid slutet av kursen. Det är inte så att du får någon form av genomsnittsbetyg baserat på dina prov eller sådär, utan lärarens samlade uppfattning av din kunskap som den har växt och ser ut i slutet av kursen, det är det du får betyg på. Sen kan man ju säga att det är så gott som omöjligt att skriva prov som testar alla delar man skulle vilja testa, för att det liksom skulle ta 70 timmar att skriva ett sånt prov eller gå igenom ett sånt prov. Det är inte bara skriva utan prata sånt här också. Så lärare måste i viss mån utgå från sånt, eller gamla prov eller saker som du visade i mitten av kursen och sånt där. Om du inte har visat samma kunskaper fast bättre senare, ersätta de gamla och sämre med nya och bättre prestationer. Det finns 5 betyg som är godkända och 1 betyg som inte är godkänt. F betyder att du inte har uppnått målen i kursen. E, C och A har beskrivningar i vad man behöver ha för att uppnå de betygen för de olika kunskapskrav. Det heter kunskapskrav, liksom, att du ska uppnå till exempel A-nivå då i alla olika delar för att få ett A-betyg. Har du A i de flesta och ett par C, så får du B istället. Har du C i de flesta och ett par E, så får du B, D, David, istället. Har du E i de flesta och ett par F, då är det F som gäller. Du måste uppnå E i allting för att få E-betyget. Lite hårt, men så är det. Okej, och här kommer då till slut betygsnivåer och kunskapskrav. När det handlar om att använda och beskriva begrepp, så har jag tolkat det så här. Igen, det här är min tolkning. Du får gärna gå till Skolverkets ursprungsdokument och tolka själv. För att nå E-nivå, för att använda och beskriva begrepp, så ska du kunna beskriva samtliga begrepp i kursen översiktligt. Inte i detalj, liksom, ha grundläggande koll på dem och samband mellan begreppen. Du ska kunna växla mellan representationer. Vad betyder det av begreppen med viss säkerhet? Du ska kunna beskriva dem på lite olika vis, helt enkelt. För att få C-nivå så krävs det här, och dessutom att du beskriver begreppen och sambanden utförligt. Alltså mer än bara översiktligt, lite enkelt så här, utan här behöver vi gå lite mer på djup. Och för A-nivå så krävs det dessutom, det här ovanför, och dessutom att du växlar med de här olika sätten att beskriva begrepp med säkerhet. Att du visar att du har koll på vad som händer här, att du kan beskriva ekvationer till exempel på olika vis. Hantera procedurer för att lösa standarduppgifter. För E-nivå så krävs det att du hanterar enkla procedurer med viss säkerhet. Det betyder att du måste inte liksom ha stenkoll på hur man genomför alla beräkningar och sånt där. Men du ska liksom ta det mesta för det mesta. För att få C-nivå så krävs det att du hanterar flera procedurer och du gör det med säkerhet. Det betyder att du har mer bredd i hur du kan hantera standardproblem och du har högre säkerhet i hur du gör det. Och för A-nivå så krävs det här och dessutom att du liksom hanterar de här standardproblemen på ett effektivt sätt. Det betyder att man hittar genvägar där det finns och sånt där. Hantera matematiska problem. Det här är, tror jag, den största när det handlar om beskrivning av kunskapskrav och betygsnivåer. Det här handlar om att ta hand om matematiska problem på olika vis. Och för att få E-nivå, komma upp till E-nivå, så krävs det att du minst kan då lösa problem i bekanta situationer med viss säkerhet. Det betyder problem som du mer eller mindre har sett förut ska du kunna lösa även om du inte sätter allting hela tiden. De här problemen är enkla, liksom omfattar ett fåtal begrepp. Du behöver inte kombinera massa olika saker. Du ska dessutom göra enkla utvärderingar av rimligheten i det du får fram, liksom svaret och sånt där, i modeller som du använder.
för att lösa problem. Är det här någonting, eller så här, verkar det konstigt här att jag delar med sträckan eller vad för någonting? Och du ska kunna utvärdera strategier enkelt också. Liksom, hur löser jag det här egentligen? Ganska mycket ändå här. För att få C-nivå, komma upp till C-nivå i den här delen av kunskapskraven, så krävs det dessutom att du hanterar problem som omfattar flera begrepp. Alltså inte bara ett fåtal begrepp. Och det krävs dessutom vad man kallar för avancerade tolkningar. Jag vet inte riktigt hur man ska tolka det. Men det är alltså lite knepigare problem i alla fall. Kanske till och med ganska knepiga problem som man ska kunna hantera. Och problemen behöver inte vara i bekanta situationer. Det måste inte vara problem som du har sett förut. Du ska kunna utvärdera alternativ till dina metoder. Du ska kunna se och jämföra ditt sätt att lösa ett problem med något annat sätt att lösa problemet. Jag tror inte att du måste komma på andra sätt själv, utan du ska kunna jämföra med andra sätt. För att få A-nivå, komma upp till A-nivå i den här delen, så krävs det att hantera problem som är komplexa, vad nu det betyder jämfört med avancerade problem. Du ska kunna upptäcka generella samband och du ska kunna uttrycka dem algebraiskt. Och det här är egentligen mer intressant än att de är komplexa, tycker jag. Att du ska kunna liksom utöka det du hanterar, liksom ett problem till en klass av problem. Och säga, ja, men då kommer det alltid bli på det här viset. Och här är en formel för att räkna ut hur det blir när du har den här typen av problem. Och du ska kunna göra nyanserade utvärderingar. Vad nu det betyder. Det är liksom lite upp till tolkning. Men du ska kunna då jämföra din egen approach med andras approacher, andra möjliga approacher. De modeller du använder och strategier du har för att lösa och svaret här med. Ska du kunna då utvärdera på ett bra vis eller nyanserat sätt. Okej, tolka situationer i matematiska modeller. Så du får en situation så ska du tolka den i matematiska modeller. För E-nivå så behöver du kunna tillämpa modeller som du får givet till dig. Liksom. Här är en formel för att räkna ut det här, räkna ut det. För C-nivå så ska du kunna välja modeller själv. Det tolkar jag som att du kanske får ett antal modeller att välja mellan. Du behöver liksom inte hitta på dem själv, åtminstone inte om det är lite knepigare saker. Och för A-nivå så ska du kunna anpassa modellen. Det här är ganska lurig. Det betyder att du får någon formel eller så given till, eller något sätt att beskriva en situation. Och du kan liksom ändra den och tycka att, nej, men jag tycker att det här känns orimligt på något visst vis, eller här finns det en svaghet i den här modellen. Vi skulle kunna lägga till det här och så blir det bättre. Den är ganska tuff, ska jag säga. Matematiska resonemang. För att nå upp till E-nivå så ska du kunna föra enkla resonemang och göra enkla omdömen om andras resonemang. Och du ska kunna skilja gissningar från välgrundade påståenden. Det betyder till exempel då, om vi snackar om redovisningar av lösningar till problem, så ska du liksom kunna redovisa det på något enkelt vis och göra enkla omdömen om andras lösningar. Och du ska kunna skilja liksom gissningar om vad som är rätt svar eller så här, mot någonting som faktiskt är väl underbyggt. För att komma upp till C-nivå, när det handlar om matematiska resonemang, så ska du göra välgrundade resonemang. Det betyder att det finns tydliga resonemang som du presenterar. Och du ska kunna liksom säga lite mer saker om andras omdömen, andras resonemang och sånt där. Och det betyder vad då? Att man kan utveckla lite grann. Att det här är otydligt skrivet, för det är inte säkert att den här variabeln som du använder, det, vi vet inte riktigt vad det betyder. Eller här är det inte tydligt om någon mäter i sekunder eller minuter eller sådär. Det är typiskt nyanserat omdöme, skulle jag säga. För A-nivå så krävs det dessutom, de här grejerna, och dessutom att man gör nyanserade resonemang och vidareutvecklar resonemang. Så du gör nyanserade, själv genomför nyanserade resonemang. Du kan alltså i din redovisning visa på
att du reflekterar över vad du gör, jag vet inte riktigt, typ så. Och vidareutveckla andras resonemang, tycker att här saknas det någonting kanske för att vi vet inte att det här faktiskt gäller. Eller här är någon som delar med A minus 2. Och det kan hända att A faktiskt är 2, så att vi ska se till att vi inte gör matematiska knasigheter. Kanske. Kommunicera matematik, det här är alltså använda det matematiska språket skulle jag säga. E-nivå, så ska du uttrycka det med viss säkerhet, vad det nu betyder, i tal och skrift. Du måste inte liksom ha koll på allting, men du ska ha koll för det mesta. Så där, på hur man skriver matematik och kommunicerar matematik. Du ska ha inslag av matematiska symboler och representationer i din kommunikation. Det betyder att du ska skriva och prata matematiska då och då. Du ska liksom ha med, använda variabler, skriva rimliga uttryck, göra rimliga grafer emellanåt. För C-nivå så krävs det att du använder liksom representationer och symboler som anpassar till situationen. Det betyder vad då? Att du gör rimliga grafer kanske, som liksom funkar bra med det du vill illustrera. Det innebär att du väljer variabler kanske på ett sätt som är rimligt. Och sånt där. Att, ja. För A-nivå så krävs det att du uttrycker det med säkerhet. Och det är ganska lurigt. Det betyder att det ska synas att du vet vad du gör när du presentera grejer. Och symboler och representationer du använder ska vara väl anpassade. Och det kan man verkligen diskutera var den gränsen går. De ska vara anpassade för C-nivå och väl anpassade för A-nivå. Det är väl en bedömningsfråga, jag gissar. Till slut, sista grejen som används för att bestämma vilket betyg du kommer få är hur du relaterar matematik till omvärlden. För att komma till E-nivå i den här kvaliteten, det här syftet, så ska du kunna ge exempel på något kursinnehållsbetydelse i andra ämnen, yrkesliv, samhälle, matematikens kulturhistoria. Så liksom du kan veta att ekvationer är bra att ha i fysik när man ska ta reda på hur lång sträcka någonting har rört sig. Vet inte, någonting sånt. Och talbaser, vad heter det? Positionssystem är bra att ha. Liksom det spelade stor roll för att matematiken skulle kunna vidareutvecklas och sådana saker. Typ. Och du ska kunna ge enkla exempel på relevans i det du tar upp här. Så liksom det, att kunna räkna ut sträckan i fysik till exempel, det är ett enkelt exempel skulle jag säga. För C-nivå så krävs det och dessutom att du ger exempel från flera delområden i kursen. Att du kan säga, okej, ekvationer har den här betydelsen och sen har vi statistik som har den här betydelsen och normalfördelning kanske som har den här betydelsen, jag vet inte, någonting sånt. Och du ska ha, det heter då, välgrundade resonemang. Betyder väl att, säg, positionssystem har betytt mycket för matematikens utveckling för att det gjorde det lättare att räkna med stora och små tal. Det gjorde att man kunde ha andra fördelar som positionssystemet innebär. Och för A-nivå, till slut, sista punkten här nu, så krävs det här. Och dessutom att du får nyanserade resonemang om exempelns relevans. Okej. Om vi tar då positionssystemet och matematikens kulturhistoria igen. Det spelade stor roll för matematikens utveckling. För att även om romarna använde det romerska siffror och grejer, så kunde de skriva väldigt många olika tal och sånt där och hantera det. Men de kunde inte hantera decimaltal på ett rimligt vis. De kunde inte skriva hur stora tal som helst för deras tecken liksom tar slut. Och det är ett ganska klumpigt system. Dessutom så behöver de nya tecken för att beteckna större och större tal. Liksom. Medan positionssystemet där räcker med 10 olika siffror, så som vi använder det, för att skriva alla tal i hela världen. Det är ett nyanserat resonemang. Det var det. Jag förstår om du tyckte att det här var mycket och svårt att hänga med på. Välkommen att lyssna igenom den här videon igen. Det finns en annan presentation jag har där jag liksom presenterar syfte och centralt innehåll i förhållande till varandra.
Den rekommenderar jag att du kollar på. Jag lär väl lägga länken till den på YouTube i den här videon. Det var det. Hoppas vi ses i nästa video. Hej då!